Hur är du en bra kompis? Det finns ju inga regler för sånt här, men jag har några bra tips. Kompistips. 1. Var snäll. Ja, men tänk så här. Var mot andra så som du vill att andra ska vara mot dig. Får jag vara med? Nej. Får jag vara med? Ja. 2. Var ärlig. Att vara ärlig, det är samma sak som att säga som det är. Jag ska säga som det är. 3. Lyssna. Ibland lyssnar du när din kompis behöver berätta någonting. Och ibland är det din kompis som lyssnar när du behöver berätta. Fler såna här tips kan du läsa i Livet, en handbok.